big dick pic. En till spricka. Oh, idag har jag bjudit hit en vulkanexpert. Hoppas han kan hjälpa oss på något sätt. Hallå där, mina favorittittare! Jag vet inte om ni alla har sett, men i skuggserien så råkade jag ut för världens bus. Titta. Århundradets skuggbus. En tatuering! Ja du Alex, där har du ett minne för livet. Ja, det kan man säga. Men du, vad är det värsta som sommarskuggan nummer 5 har gjort mot dig då? Ja, men den här vulkanen till exempel. Den blir man ju inte klok på. Det är sant, håller jag med om. Men det är också liksom allas problem på ett sätt. Finns det inget som skuggan gjort mot just dig? Bara dig? Ja, jag har trampat i skuggslen. Bara det? Ja, det räcker väl att bli över. Nej, men alltså vänta här nu, det är lite olika nivåer. Om jag har fått en tatuering, då borde ju du ändå bli minst skuggslemsduschad, kan jag tycka. Nu tycker jag vi spanar in dagens filmer. Först ska vi titta på supertipset. Sen blir det Arthur och Excalibur. Och sist men inte minst, familjen Valentin. Och nu så ska vi ta och välkomna dagens gäst. Och här kommer han, Johan, vår vulkanexpert! Hej Johan! Hej! Och välkommen till sommarlov! Tack så mycket! Alltså, vi är så glada att du har kommit hit idag för att prata om vulkaner. Ja! Visst. Det är ju så att vi har ju en på kullen här som vi inte riktigt vet hur vi ska bli av med. Nej, den är lite speciell. Mm. Vad är det här? Har den med vulkaner att göra? Jo, det ska jag berätta. Det här är en bild på jorden i genomskärning, alltså hur jorden ser ut inuti. Mm. Och här kan vi se att längst in så har vi det som är gult här, jordens kärna. Mm. Där är det jättevarmt, alltså flera tusen grader. Mm. Och när den är så varm så värmer den också upp det som ligger utanför, som kallas för manteln. Mm. Och där smälter manteln. Och när den smälter och också blir varm så vill den upp till ytan. Mm. Jordskorpan, det är den som vi står på. Okej. Okay. Och när den här smälta manteln, som vi kallar för magma, kommer upp på jordskorpan så kallas det för lava. Mm. Och när den kommer ut så kallas det för vulkaner. Så det kommer från jordens inre, alltihop. Men vad spännande. Mm. Men alltså, du ska strax få berätta allt om vulkaner. För det här verkar verkligen hur spännande som helst. Och vi behöver ju verkligen ta reda på mycket om vulkaner i och med att vi har den här. Och ja, vi måste ju få bort den på något sätt. Mm. Men nu ska vi börja med att titta på film. Ja. Här kommer Ylva och supertipset. Nej! Nu missar jag slutet ju. Jag är tvungen att hämta telefonen. Man vet ju aldrig om Karo ringer. Jag är nervös. Bebisen kan ju komma när som helst. Mm, jag fattar det. Du måste ha stenkoll på den. Ja. Ja, jag var ju iväg och kolla efter skugga, men det var bara en anka. Så att... Men vad har vi missat då? Ja, det var ju slutet på Ylvas supertips nu. Mm. Ja, ja. Ja, jag vet inte. Men är det de där, eller? Ja! Hon skickar hit dem! Mm. Ja. Vad goda de ser ut. Ja. Ja, men vi måste ju smaka ju. Ja, det är ju till oss där, det ser man ju. Okej, okej. Okej, kör vi. De var goda, men det känns lite konstigt i kroppen. Ja, vad är det som... Smack dig, Peg. Vad hände där? Alex. Ät inte allt du ser nu. Oj. Du vet att han gick in i Buster. Tänk om man lägger ett litet ägg. Det vore konstigt. Okej. Hej Johan! Hej! Förlåt, de här fiskkexen var lite konstiga, men nu är jag här. Ja.
Härligt. Schmeckedekepek, vad är det här för något? Jo, det här är jorden. Fast jordens yta. Vi har ju tittat på hur jorden såg ut inuti. Mm. Men nu ska vi titta på jordskorpan och hur den ser ut. Mm. Och den består av ett antal plattor, kontinentplattor. Och de rör sig lite över hela jorden. Okej, det är en sån här, en platta eller? Ja, precis. De sitter inte riktigt ihop. Aha. Utan de flyttar på sig lite grann. Oj. Jag sätter tillbaka den nu. Och vi kan se att i mitten av Atlanten till exempel så glider de här plattorna isär. Aha. Och vad händer då med all den här varma magman som vi pratade om? Aha. Jo, den vill komma upp här. Så det bildas nytt berg här i mitten av Atlanten. Mm. Men då måste ju de här kontinenterna ta vägen någon annanstans. För jorden blir ju inte större hela tiden, eller hur? Nej. Så då är det på vissa ställen där kontinentplattor glider under varandra. Mm. Som havet glider under Sydamerika här. Vad händer då? Då smälter den här plattan under. Och så bildas det vulkaner. Aha. Och på andra ställen så krockar de här kontinentplattorna. Här är Indien. Och för ungefär 65 miljoner år sedan, i slutet av dinosauriernas tid, så satt den ihop med Afrika. Mm. Och så började den glida här över Indiska oceanen tills den krockade med Asien. Och då började en jättestor bergskedja att bildas. Och det är den som kallas för Himalaya. Wow. Och de håller fortfarande på att krocka här. Så när plattorna krockar så här, så kan man säga då att det blir en vulkan? Ja, ibland så blir det vulkaner. Ja. Och de allra flesta vulkaner som vi har på jorden, de finns längs de här plattgränserna. Det kallas Ring of Fire, mm-hmm. eldringen, som är runt Stilla havet här. Bland alla de här plattgränserna, mm-hmm. där det kommer upp mycket varmt material från jordens inre. Men har vår vulkan skapats genom att två plattor har krockat så här? Nej, jag tror inte det. Okay. Om vi tittar här på var Sverige ligger på den här kartan så är vi ganska långt ifrån såna här plattgränser. Mm. Så jag tror inte att den har bildats på det sättet. Nej, du har nog rätt. Alltså, det är ju sommarskuggan som har skapat våran vulkan. Och dessutom så innehåller den ju skuggsläm och inte lava. Mm. Men hur ofta bildades nya vulkaner? Det händer nästan hela tiden. Mm. Där det finns såna här plattgränser så bildas såna här vulkaner. Mm. Och varför får de utbrott? Jo, när den här varma magman mm. kommer upp så fylls de i en magmakammare som finns under vulkanen. Mm. Och så blir det mer och mer magma i den här kammaren under vulkanen mm. tills det inte får plats mer. Och då blir det ett jättestort tryck och så vill magman komma ut någonstans. Och det är magman, eller hur? Precis, det är det här röda. Och när trycket blir alldeles för stort och man kan till och med se att väggarna på den här vulkanen de buktar ut och vill spricka. Och till slut så spricker det och då blir det ett stort vulkanutbrott. Men Johan, jag blir lite stressad och rädd av det här. Händer det här varje dag? Kan det hända nu? Det händer nästan hela tiden. Men i Sverige kan vi vara lugna. Okay. Och vi vet ganska bra var de här farliga vulkanerna finns. Ja, vad skönt. Så man behöver inte vara orolig. Men går det att stoppa en vulkan från att få ett sånt här utbrott? Nej, det gör tyvärr inte det. Man kan inte stoppa det alls. För det är så himla högt tryck. Så den här magman vill bara komma ut. Mm. Men när vår vulkan förbereder sig för ett utbrott så börjar den mullra. Men om man står så här blickstilla så liksom lugnar den ner sig. Funkar det på riktigt också? Nej, jag tror tyvärr inte det. Okej. Vi får klura på det här. Men nu ska vi faktiskt titta på film. Ja. Och då är det dags för Arthur och Excalibur. Mm. Det var tur att de fick stoppa Irin. Och en snäll magiker får vara i Camelot. Bra jobbat, Arthur. Nej men, smäk, deg, pek. Vad är det här för vulkaner, Johan? Jo, nu har jag lite olika typer av vulkaner med mig. Mm. Det är nämligen så att beroende på hur den här magman som kommer upp från jordens inre, hur den flyter, så får man lite olika typer av vulkaner. Och det här är väl den sortens vulkan som man känner igen allra mest. Den kallas för en stratovulkan. Mm. Och de finns till exempel här på Fiji. Och också Vesuvius i Italien är en sån.
Men det, ryker det upp eller moln? Ja, det eller? Ryker nog lite grann. Aha. För att det är lite vulkanisk aktivitet. Okej. Precis som det gör på den här vulkanen. Ja, det rinner verkligen här ser man ju. Precis. Men det rinner väldigt trögt och långsamt. För magman i såna här stratovulkaner, den är väldigt trögflytande. Det är som sirap kan man säga. Så det kommer upp sån här magma från jordens inre och så rinner den långsamt ner på sidorna. Men det kan också bli väldigt explosivt. Oj. För det finns mycket gaser som liksom fastnar under den här tröga magman. Och när de verkligen vill ut så blir det ett stort utbrott. Och sen rinner det i gåtakt ner här, eller? Ja, men precis. Lite långsamt ner. Och så blir det lager på lager tills det bildas ett sånt här konformat berg. Häftigt. Men på andra ställen så finns det vulkaner som ser helt annorlunda ut. Mm. Och det här är en sköldvulkan. Mm-hmm. Då är magman mycket mer rinnig. Lite som vatten. Så den rinner ut över ett väldigt stort område. Och här kan man se en bild på det från Hawaii. Mm. Då ser man en jättestor kulle här i bakgrunden som är ganska utspridd för att den här rinniga lavan kommer ut över ett långt, stort område. Men är det den? Det är den här lite mörka i bakgrunden. Aha. Mm. Wow. Precis. Men det är ju precis som våran vulkan det här. Ja, jag tänkte precis det. Ja. Det ser lite ut som eran kulle. Det kanske är en sån här sköldvulkan. Ja, och vi har ju rinnit skuggsläm så det borde ju vara en sköldvulkan. Ja, men vad bra. Då kanske det inte blir något explosivt utbrott heller. Nej, ja, jag hoppas det. Ja. Men en vulkan som är aktiv, det är de som kan få utbrott. Precis. Men när den har slocknat, vad har hänt då? Jo, när de här kontinentplattorna som vi tittade på tidigare, när de slutar röra på sig, för det gör de ibland, så kan det inte komma ut mer sån här magma längre på det stället. Utan då säger man att då har det området blivit lugnt och vulkanen har slocknat. Mm-hmm. Men på de ställen där det fortfarande rör på sig, där kan vulkanerna vara vilande. Just det, det var det här pusslet vi såg förut, precis. Eller hur? Men hur många vulkaner finns det i världen då? Det är ganska många. Det finns ungefär 1500 aktiva vulkaner. Alltså vulkaner som kan få utbrott. Ja, precis. Och de allra flesta av dem, de finns i den här Ring of Fire, eldringen runt Stilla havet. Mm-hmm. Men du har ju lovat oss att visa hur man kan göra en egen vulkan hemma, eller hur? Ja, absolut. Häng med. Här har jag förberett lite grann. Mm. Så här har vi en liten flaska som jag har klippt av. Som innehåller bakpulver eller bikarbonat. Och några droppar diskmedel. Och så har jag blandat det med röd karamellfärg. För man vill ju att lavan ska se lite röd och brinnande ut. Mm. Och så sätter man ner det så här. I lite lera. Och det kan vara lera eller trolldeg. Eller man kan göra av... Oj. Alex, ska du... Ja. Ja, vi ska fortsätta det här med experimentet efter filmen. Mm. Direkt efter Valentin. Ja, vi får verkligen hoppas att deras plan kommer att fungera. Så. Nej, men nu får du väl sluta med höneriet. Jag vill ha tillbaka Alex. Ja, jag är tillbaka. Nu är det över, jag lovar. Ja, vad skönt. För nu ska faktiskt lillvulkanen snart få ett utbrott. Mm. Så, snyggt va? Snyggt. Johan, vad ska jag nu? Ah, nej men vad fint du har gjort det. Mm. Ja, då är det dags att förbereda för utbrottet. Mm. Och vi har ju vår lilla blandning i den här flaskan i mitten. Med bakpulver. Just det. Och lite karamellfärg. Mm. Och några droppar diskmedel. Och här har jag den sista ingrediensen. Det är ättika. Men då kanske man får fråga någon vuxen, för det är ganska starkt. Så det kan svida lite i ögonen och det luktar väldigt illa. Just det. Men vi kanske ska köra. Är ni redo? Är det dags? Är ni redo? Ja, vi räknar ner tillsammans. Ja. Ja. Och ni där hemma också. Okej. Tre, två, ett. Utbrott! Wow! Blev det riktigt bra? Bubblorna ju! Oj, den bara pågår. Jag tycker att det ser ganska äkta ut, fast att det liksom är mini. Ja. Precis. Det luktar lite så här surt liksom. Mm. Oj. Häftigt! Den bara puttrar på. Tänk om det är exakt så här det skulle se ut om vår skuggslämsvulkan skulle få utbrott. Ja.
Ja, vad häftigt det vore. Fast lite läskigt också. Ja, vi vill inte ha skuggsläm överallt här. Vänta, oj. Då har vi nog väckt den. Stå still! Smäcky däcky peck! Sommarskuggan! Hör du, ditt skuggsläm? Stanna där! Stopp! Vi har faktiskt en vulkanexpert på besök! Angelica, det ser inte ut som att det är Johan som skuggen är ute efter. Nej. Nej. Jo. Nej. Jo. Nej. Nej, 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 ledsen, nej, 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 nej! Nu kommer du! Är den borta? Nu kan vi nog röra oss igen, tror jag. Okej. Ja. Okej. Hur gick det? Nej, men det gick bra. Nej. Åh. Det här var ju inte riktigt som man tänkt sig. Ja. Men det är väl rinnigt det här. Ja, men Johan, tack för att du kom hit idag. Det har verkligen varit superintressant att prata om vulkaner. Det här var ju fantastiskt. Och du kommer tillbaka nästa vecka. Vad ska du prata om då? Jo, då ska vi titta lite på vulkaner som finns runt om i världen. Ja. Och kända gamla utbrott. Och kanske prata lite om vulkaner som har funnits i Sverige. Ah. Oj! Mm. Har det funnits alltså vulkaner i Sverige? Ja, absolut. Men det är ganska länge sedan. Det visste jag inte. Mm. Det ska bli kul att höra mer om. Så nästa vecka på onsdag, ja, då sker det. Ja, det låter verkligen superintressant. Jag även med att se glad ut. Alltså, I love you. Vilken härlig dag ändå. Ja. Utbrott här och så lite slem där och så Johan där. Mm. Ja, det blir nog inte bättre än så här. Ska vi säga hejdå då? Hejdå. Hejdå.